Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Motortrend. Och Grästalens däckservice i Karlstad. Ja, Mattias Göransson, vad säger du om den här första delen av säsongen? Den är vi väl nöjda med överlag. Mycket resa, mycket bortamatcher. Har lyckats ta poäng i de matcherna. Vi kanske inte har spelat på topp, så det är en styrka som vi känner vi har. Så överlag så har det varit bra. Du har ju varit med ett tag här nu, så att du är en av dem när det kommer in i, alltså får slösa in lite. Jo, men så är det väl. Jag vet med roll. Vi har fått in en del nya nu. Haft lite otur med skador och sådär, så, men det här känns bra. Jag vet min roll och jag tycker alla har hittat sin roll och steppa upp nu när det har behövts. Vad är det som gör att ni är bättre i den här rösten än förra? Svårt att peka på några specifika detaljer, så, men vi har en stabil grund. Som jag sa, alla vet sina roller. Vi har någonting att falla tillbaka på när inte spelet stämmer. Till 100%, så det är väl det att vi har en stabil grund. Tuff vecka här nu då, sen så rullar det igång igen. Ja, precis. Vi avslutar precis ett skridskotest här, så jag är lite anfådd. Men vi fick någon dag ledigt. Det var välbehövligt. Många som har lite skador eller skavanker, så får vila dem och kurera dem. Och sen får vi några dagar att köra hårt nu och sen drar igång igen. Max Lindroth, är din första säsong i Färjestad. Vad säger du om den rösten för dig? Otrolig proffsig verksamhet och organisation. Allt från kansliet ner till omklädningsrummet och ut på isen. Så det smittar av sig, och det är glädjande för mig så att komma hit och komma till ett sånt bra ställe. Och du har fått mycket, mycket istid här också under hösten. Ja, nej, men såklart. Det var ju ett mål när jag kom hit till Färjestad. Att kriga som satan varje dag. Och försöka köpa fler och fler aktier till att få spela så mycket som möjligt. Så det är klart att det känns skönt att jag får förtroende och de vill ha mig där ute. Landa på 27 minuter i match också. Ja, nej, såklart. Det är just där var det väl bara en bonus. Men såklart, alla vill spela mycket, så det är alltid kul. Vad säger du om att spela annars? Jag tycker vi har ett bra grundspel. De dagarna det kanske inte riktigt funkar 100%, så vet gubbarna där inne vad man ska falla tillbaka till och vad det är som gör oss framgångsrika. Så nej, men det känns bra. Det känns bra go i hela laget. Det känns på rätt väg hela. Ja, men det tycker jag verkligen. Du har ju varit på en ganska tuff bortaturné. Nu börjar ju en hemmaturné här, så det är viktigt att ha med samma go där. Det är ju trots allt poängen som är det viktiga, och nu lyckades vi ta en hel del poäng på bortaplan. Nu är det ju upp till oss att steppa upp ordentligt här på hemmaplan. Men är det inga problem att spela borta? Nej, så kan det vara ibland. Såklart det är tufft att spela borta med alla resor och allt sånt, men med facit i hand när man kollar tillbaka på den tiden som vi var i oktober, så har vi gjort ett bra jobb. Så är det jätteviktigt nu att vi inte tappar något moment, utan vi fortsätter trumma på hela tiden nu när det är hemmaplan. Jag bara köra på. Givetvis. Joel Nyström, vad säger du om säsongen så här långt? Men jag tycker det har varit en bra säsong från hela laget. Vi har haft många bortamatcher, men vi ligger bra med i tabellen. Och känns som vi har en bra stabilitet i spelet. Och kan vinna matcher även fast vi inte spelar som bäst. Och det tror jag är viktigt. Så fullt godkänt här efter första tredjedelen av serien. Själv har du haft lite bekymmer med lite skador sen. Ja, nästan hela säsongen här nu. Det skulle vi slappa. Ja, men som du säger, det har varit lite upp och ner och lite olika med speltid. Varit lite skadad och kommit tillbaka och så här. Så försöker vi väl nu hitta en stabilitet i spelet. Och få en jämn nivå där jag kan prestera på en hög nivå. Det här med att ut och in i laget, det blir lite svårare. Ja, men så är det ju. Det blir ju lite skillnad och träna och träna och sen spela match och sen träna och sådär. Så som jag sa, så hade det varit skönt att få en jämnhet i spelet. Framöver här då, vad tänker du här framåt det här break, framåt nästa break? Jo, men fortsätta plocka våra poäng som vi har gjort. Tycker vi har haft ett bra spel som vi kan bygga vidare på. Sen är det klart detaljer som vi kan slipa på. Men om vi fortsätter så här så ser det bra ut. 17-18 matcher här, sammanfatta. Jag tycker att vi har gjort det bra. Vi har satt oss i ett bra utgångsläge inför fortsättningen. Vi behöver bli bättre. Vi kommer bli bättre. Så
Det har varit mycket diskussion om skadorna hit och dit, så att vi hoppas här efter breaket att vi ska bli mer skadefria och kan liksom spela ihop en lineup och utveckla vårt spel. Så att vi har krigat på och kämpat som ett lag, så att vi har tagit de poäng vi behöver för att vara med i racet här framöver. Det har varit lite lättare som supporter och följare utan Färjestad den här hösten. Ja, men det är ju kul att vi bjuder på lite vinster och som sagt, jag hoppas vi bjuder på bättre spel kanske vissa kvällar. Men återigen, det handlar om att bli bättre hela tiden och vara med i racet här. Så att vi har satt oss i ett helt okej utgångsläge tycker jag. Mm, och så har ni fått in de här allsvenska spelarna och det märks att ni arbetar med dem här också för att de har höjt sig och sen så de killarna som varit på backsidan har varit tvungen att ta mer tid. Ja, och det är väl en fördel vi hoppas vi kommer kunna ha framöver här att de har fått många minuter och få känna på SHL på riktigt så att säga och tagit stora roller och gjort det bra och jag håller med dem. De tar kliv varje dag så att det blir kul att följa dem här och det handlar om att hitta en konsekvent nivå nu för dem på något sätt och ha en bra SHL-standard. Du har ju hållit på med hockey många år, men du kom ju in sent här i våras här och nu har du en hel säsong. Vad säger du om SHL? Tuff liga, väldigt jämn. Jag tycker att det tajtar ihop sig känns det som för varje år som går och att de här 3-4-5 topplagen finns på något sätt inte längre som vann där många år i rad på något sätt. Så att jämnt och tajt och små marginaler och det är gnetigt höll jag på att säga. Men som sagt, det handlar om att sätta sig i en bra position och se till att ha bra förutsättningar när vi börjar oss närma oss vår. Ibland kan man titta på att det är många som sträcker sig på samma gång. Men nu har det varit alla möjliga skador. Ja, och mycket har väl liksom varit sådana kollisionsgrejer som är svårt att undvika på något sätt om man vill spela en ordentlig hockey. Så att det har varit mycket och vi behöver på något sätt bli friska också för att kunna få träna ihop och sätta ihop lines och utveckla spelet som jag sa innan. Så att det ingår i sporten och vi har tagit oss igenom det värsta och hoppas att vi har haft vår beskärda del av skador. Ledande spelare här också, de har ju klivit fram här också efterhand. Då kallar på dem lite. Ja, nej men absolut. Och det är ju viktigt att de som ska leda laget, att de gör det. Och det tycker jag verkligen de har gjort och spelat många tunga minuter för oss och satt sin egen framgång ibland åt sidan för att hjälpa laget. Och det ska de ha all eloge för. Så att vi är väldigt nöjda med dem så långt. Jag tycker de etablerade har varit grymma och de mindre etablerade tar kliv varje dag. Så att det är väl ungefär så man vill ha det. Mm. Björklund här som kommer från Allsvenskan har varit bra där tidigare. Han är bra i matcher här, även om han är skadad nu då. Ja, nej men han har gjort det fantastiskt bra och det var ju lite trögt i början kanske på produktionen. Men sen lossnade det ju så att han har ju nästan snittat en poäng per match. Och jag tycker också han tillför ju mycket till vårt spel även om han inte gör poäng med sin kraftfullhet och smarthet och sådär. Så att han kommer vi ha nytta av. Jag tror att ju tajtare matcher det blir ju mer kommer han trivas också. Så att det blir spännande att följa. Mm. Jag har ju fått klara mycket skador den hösten här, men nu blir ju Lennström skadad här. Och då har vi fått mata på tid på många andra här. Han vill ha tillbaka så snabbt som möjligt misstänker jag. Ja, men det är klart, det är som alla har sett så är det en av SHLs bästa backar tycker jag. Så att, det är klart vi saknar han samtidigt som vi pratade om innan att de unga har fått då ett mindre etablerade och fått ett större roller och det hoppas vi att vi i framtiden kommer ha nytta av. För jag menar det kommer bli skador senare också så att det är bra att de får den istiden. Mm. Och ledigt att preparera killarna här nu då. Vad säger du om den fram till nästa break här då vid jul? Nej men att vi först och främst nu behöver läka ihop här några dagar till verkar det som så att vi har CHL på tisdag tror jag så vi ska träna på så gott det går här några dagar och sen se till att ladda framåt. Jag vet inte hur många matcher det är fram till jul men återigen det handlar lite om att det är ett maraton och sätta sig i en bra position vid jul och åka hem och fira jul med ett leende och sen bara ta nya tag igen. Och så grymt med resor har ni haft, nu slipper ni det ett tag. Ja, och det ska bli skönt och det sliter ju och kan ju också spela in i skadebilden kanske att vi har suttit mycket på buss och flygplan och allt vad det är. Så att det är skönt att ta sig igenom det återigen. Vi är helt okej läge och spelat av 10-11 bortamatcher eller vad det är. Så att det blir kul att komma hem och vi har haft fans som har varit grymma här hemma så att det ser vi fram emot. Det känns som att ni har fått ihop hela paketet nu. Återigen, vi behöver bli bättre och vi kommer bli bättre så att vi... Vi jobbar på här varje dag så ser vi till att bli bättre framåt vår.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Motortrend. Och Grästalens däckservice i Karlstad.